Tjena, Albin här från Visions Fastigheter. Idag, denna vinterdag, så befinner jag mig här på ett fint läge i Olofström. Här finns det nu ett flertal nyrenoverade lägenheter. Det är tvårummare på ungefär 60 kvadratmeter. Kom så kikar vi lite närmare en av dem. Här i bostadsområdet så finns det ett gott om grönytor. Det finns en lekplats och det finns till och med en paddelbana. Så nu har du chansen att hyra en av de här lägenheterna. Är du intresserad av att veta mer eller komma på en visning, kontakta oss så hjälper vi dig.